Hej och välkommen till Årjängsnyheterna med mig, Lukas Jonsson. I kvällens sändning så ska vi prata lite om vad som händer och kommer hända i Årjäng. Det kommer byggas en flygplats på Storöna i Årjäng. Den kommer vara cirka 2 kilometer lång. Sen så kommer det även byggas en tunnelbana som går från Årjäng, mitt i Årjäng, typ bredvid Coop där, till Oslo. Så då kan man åka tunnelbana direkt till Oslo. Sen så kommer även Biltema till Årjäng. Man kommer riva ungefär där vid ICA och Coop. Och så ska man bygga Biltema där. Fritid i Årjäng går i konkurs. Skolverket i Årjäng har infört att sommarlovet ska börja redan vid 1 mars. Det gör så att eleverna får mer vila. Och förhoppningsvis så presterar de bättre i skolan. Sen så ska även skid-VM gå uppe på Orrfjället i Högerud. Det kommer gå i januari där någon gång. Och hela skidlandslag och alla människor kommer dit från hela världen. Det var allt för nyheterna från Årjäng. Hej då!